Sådär! Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här videon där jag kommer fortsätta och lösa olika typer av problem som har med geometri att göra då i matematikkurs 2 på gymnasienivå. Om ni uppskattar det jag gör så överväg att prenumerera och tryck på klockan så missar ni inte nya filmerna. Det dyker upp. Med det sagt så drar vi igång. Okej. Okay. Så den här delen kommer handla lite om, det är alltid lite mixat, men nu är det lite likformighet. Mest likformighet faktiskt. Ja, det kan man nog säga. Men som sagt, generellt sett så är det lite mixade uppgifter i de här problemlösningsdelarna. Det här är ju del 3 då i den här lilla serien. Så har ni missat del 1 och 2 kanske ni ska titta på dem först, även om ordningen egentligen inte spelar någon större roll. Så länge ni har gått igenom de här områdena då på lektionstid. Och glöm inte att jag har en massa genomgångar också och fler exempeluppgifter inom just geometri på min kanal. Och den är lätt att navigera på, så gå in på min kanalsida och sen så är det uppdelat i olika ämnen och spellistor. Så det ska förhoppningsvis vara enkelt för att hitta. Nog babblat, nu kör vi igång här. Två trianglar är likformiga. Det innebär att den ena är en mindre kopia av den andra och längdförhållandena är samma om man jämför med alla längder och också att alla vinklar är samma i de två figurerna. Det gäller ju att två vinklar är samma bara för trianglar eftersom att då måste den tredje vara lik. Vi har ju vinkelsumma på 180 grader som alltid måste stämma. Så har två trianglar två lika stora vinklar så är de likformiga. Hur som helst. Den ena då, vi kan ju rita här, oj, har katet 72 cm och 65 cm. Jag gillar inte att den rutan kommer upp. Måste vara snabb, annars kommer den upp. Och kateterna är ju de sidorna som bildar den räta vinkeln. Så det vet vi om den ena. Och i den andra då så vet vi att de här är ju inte alls skalenliga de här figurerna. Men det spelar ingen roll. Så länge man skriver att en sida har en viss längd och så vidare så är det så. Så i den andra då triangeln så vet vi att hypotenusan, och det är alltid den längsta sidan, den sidan ingår aldrig och bildar den räta vinkeln utan det är den längsta sidan. Den är 291. Och nu så undrar vi vilket förhållande råder mellan trianglarnas arior. Och förhållande i matematik är alltid division, någonting delat på någonting. Så vi ska ju dela de här två arierna med varandra. Nu finns det ett knep i geometri, nämligen att man kan, om man kan lista ut längdförhållandet mellan två sidor i figurer som är likformiga, så vet man att areaförhållandet är längdförhållandet i kvadrat, det vill säga längdförhållandet upphöjt med 2. Och det är det jag kommer utnyttja här. Problemet är att jag inte kan räkna ut längdförhållandet för jag vet inte hypotenusans längd här, för jag måste ha motsvarande sidor då för att kunna räkna ut längdförhållandet. Så att vi räknar ut hypotenusan här med Pythagoras sats. Och om vi döper den här till x, så vet vi att Pythagoras sats ger ju att 65 i kvadrat plus 72 i kvadrat är lika med x i kvadrat. Och så tar vi roten ur båda led här, så får vi ut vad x är. Har jag gjort det? Ja, det blir exakt 97. Så för att få bort upphöjt med 2 på x här vet ni att ni tar roten ur båda led. Inte termvis utan ledvis. Och få ut att x då är 97 cm. Så då vet vi att areaförhållandet, vi kan bara kalla det för AF, är lika med längdförhållandet i kvadrat. Och längdförhållandet kan vi nu utföra eftersom att vi har två motsvarande sidor då, det vill säga de två hypotenuserna här. Så längdförhållandet är 291, om vi tar den stora genom den lilla så att säga. 291 genom då 97 som är hypotenusan på den andra. Då har ni längdförhållandet, men kvadrerar vi det så får vi areaförhållandet. Och jag har redan löst det, jag kan lägga de papperna här. Det där blir exakt 9 då. Och där är uppgiften löst. Så här behövde man inte räkna ut arean för den ena och arean för den andra och sen dela de areorna med varandra, utan vi kommer utnyttja det här att längdförhållandet i kvadrat är samma som areaförhållandet. Kommer utnyttja det i fler uppgifter, det kommer ni se. Här, ganska standarduppgift, inget konstigt egentligen. I en triangel ABC dras en parallelltransversal. En parallelltransversal är helt enkelt en linje som
som skär triangeln på så vis att den då nya linjen är parallell med en av triangelns sidor. Så vi drar en parallell transversal DE här, ni ser den här. Bestäm längden av AD, så vi undrar sträckan därifrån till dit. Om AC, det är hela den här långa hypotenusan i stora triangeln, om den är 450 och CE är 254. Vi kan skriva ut de här lite så det är lättare att se. Så den är 450 och CE där är 254 och BE, till den lilla biten, är 103. Nu är det så här att när vi räknar på likformighet, så normalt sett då så tar man en hel sida delat på en hel annan sida, där de här två sidorna motsvarar då varandra i två olika figurer som är likformiga. Men sen vad det gäller trianglar då, så har vi någonting som heter transversalsatsen, vilket innebär att om ni har en parallell transversal i en triangel, så är det så att man kan dela då CD i det här fallet, som är, man kan säga att det är en del på den stora triangeln, delat på AD som är också en del i den stora triangeln, och den delas ju av den här parallelltransversalen. Så det förhållandet är lika med förhållandet CE genom EB. Så då tar man ju också det här förhållandet som den här parallelltransversalen delar då den andra sidan i triangeln med. Så att det är ett lite speciellt sätt att räkna likformighet på, fungerar bara om det är en parallelltransversal. Och man får inte göra missen att man tar två snuttar här på den stora triangeln, så att vi delar CD med DA exempelvis, eller AD. Och sen likställer det med att vi sen tar hela sidor, typ i den lilla triangeln här och den stora triangeln, som de två baserna här. Så man får inte likställa det första jag sa med DE genom AB, det går inte. Det måste specifikt vara de här två delarna som parallelltransversalen delar den stora triangeln i. Mitt problem här då är ju, för vi vill ha ut den här snutten då, AD. Det är den vi söker. Och vi vet att vi kan få med AD om vi ställer upp likformighet med hjälp av transversalsatsen då. Eller likformighet. Ja, vi ställer upp transversalsatsen, så det har inte med likformighet att göra egentligen. Även om den topptriangeln här är samma som är likformig med den stora triangeln helt enkelt, för att vinklarna är samma. Men jag tänker mig att vi uttrycker sträckan DC här som följande. DC måste ju vara lika med då hela sträckan. Jag kanske skulle skrivit CD, så vi tar det i bokstavsordning. CD är lika med AC minus, förlåt, 450 minus AD. Kan ni hålla med om det? Om vi tar hela den här sträckan och så drar vi bort AD, så får vi ju CD kvar. Så om vi kör nu då transversalsatsen ger, ursäkta min handstil, inte så lätt, de här ritplattorna, så vet vi då att CD genom AD ska vara lika med motsvarande på andra sidan här då, som den här parallelltransversalen delar de här sidorna i. Så det är CE genom BE. Och vi har det mesta här. CD 450 minus AD genom AD är lika med. Och CE är 254 genom BE som är 103. Och AD får ni ju bara behandla som en variabel, så man hade ju kunnat sätta ett x här istället, men jag skriver det som AD. Så det vi kan göra här, vi skulle ju kunna dela upp det här i 450 genom AD, det här bråket, om jag bara visar vi löser det för hand, man kan ju lösa det i och ge vad som helst. Och då blir det AD genom AD som är 1, eller hur? Eller lika med 254 genom 103. Och nu då så vill man, så kan man multiplicera med AD här. Vi ska bara se vad jag har gjort. Okej, jag multiplicerade upp den direkt.
Det är kanske enklare vi gör det istället. Att röra till det. Det var inget fel jag gjorde nu, men det är lättare kanske att multiplicera med AD båda led. Så blir vi av med det nämnaren här. 50 minus AD är lika med 254. Då får vi multiplicera med AD där med, va? Genom 103. Och sen så flyttar jag över AD här, så vi har 254 genom 103 stycken AD minus 1 AD. Förlåt, plus 1 AD. Vi flyttar över den i högerledet. Och så har vi 450 här. Och det här blir nu, vi ska se vad jag har gjort här egentligen. Ja, just det. Sen multiplicerar jag med 103 faktiskt. Det finns många sätt att lösa detta. Ett, jag multiplicerar med 103 i båda led. Får vi 103 gånger 45 där. Och här försvinner ju nämnaren här. Så vi får bara 254 AD. Men vi måste multiplicera det här AD med 103, va? Så jag multiplicerar varje term med 103. Men här så tar ju de ut varandra eftersom vi har 103 nämnaren här. Det var därför jag gjorde det. Så, AD. Och då blir det ju 357 AD i högerledet. Och vi har då 103 gånger 45 där. Och nu delar vi med 357 i båda led. Och då får vi i multiplikation 103 gånger 45 genom 357. Och det blir cirka 130 då centimeter. Så AD cirka 130 centimeter. Uppgift löst. Vi går vidare. En triangel vet vi följande. Man kan alltid rita en triangel även om det liksom inte kommer stämma riktigt med längder och sådär. Att det ser lite konstigt ut, så är det ju bara en ful skiss. Men man måste ju börja någonstans. Så vi ritar en triangel ABC här då. Där AB är 6. Jag skriver in 6, jag skriver inte in enheterna, men de är i centimeter. AC är 6. BC är 5. Vi drar nu en linje parallell med BC. Okej. Okay. Så, den är parallell med BC. Som skär AB i D. Så den skär AB i D. Så vi döper den punkten till D. Och AC i E. Så halva den här uppgiften är ju helt enkelt en förmåga att kunna översätta den här texten till en figur. Och det kanske inte är så lätt i början. DE, den här vi har ritat nu då, det är en parallell transversal, den blir 3,5 lång. Bestäm längden av BD. BD, så det är ju den här som vi vill åt. Nu då så kan vi inte riktigt använda transversalsatsen, för att då skulle jag behövt ett uttryck för den här längden på sidan AD. Det kan jag få, den är ju 6 minus x och jag kan dela den med x. Men när vi kommer till den andra sidan så har vi inget förhållande vad det gäller de här två snuttarna på höger sidan då. Det vill säga AE och EC. Så därför kan vi inte använda transversalsatsen, och det är viktigt att inse det. Så här måste jag jobba klassisk likformighet och inse att vi har två stycken trianglar här. Om jag döper den till en plutt, och eftersom att de här linjerna är parallella, det är parallell med BC, så vet vi att de kommer vara lika stora. Och då kommer också den sista vinkeln i båda trianglarna vara lika stora. Så att den lilla topptriangeln här och den stora triangeln är likformiga. Så vi kan utföra likformighetsberäkning, men då gäller det att vi delar hela sidor med hela sidor. Extremt viktigt att få in det konceptet. Så likformighet ger följande förhållande då, eller samband. För vi har båda baserna här för de här trianglarna. Så jag behöver dock ett uttryck för den där sidlängden. Den är ju 6 minus x måste den vara. Så AD som är sidan i den lilla triangeln här uppe är 6 minus x. Så då kör vi 6. Vi ska se. Jag har satt den annorlunda här. Varför har jag satt? Är det BD vi är ute efter? BD.
Okej. Vi kan göra så här. Vi gör så här. 6 minus x, det är den vänstra sidan på den lilla triangeln. Vilken sida motsvarar det i den stora triangeln som den är likformig med? Det är ju hela längden här, den är ju 6. Så det har vi ställt upp ett förhållande. Och sen nu då, vi började med den lilla triangeln. Så då måste vi börja med den lilla triangeln igen och välja två nya sidor. Och då väljer vi basen i den lilla som också ska ha gemensamt förhållande med den andra basen då. 5 i den stora. Så att här tar vi två stycken sidor delat på varandra. Liten triangel delat på stor triangel. Och sen så tar vi motsvarande sidor igen. Och då ska förhållandet vara samma. Så här då, jag orkar kanske inte lösa den här för hand, men om jag gångar med 6 och gångar med 5, jag kör en sån dubbelmultiplikation här, så multiplicerar vi 6:an här och 5:an här. Då blir vi av med nämnarna och så får vi ju 30 minus 5x och 18 plus 3 är 21, va? Och över med 5x i högerledet, över med 21 dit, det blir minus och 30 minus 21 är 9. Och 9 genom 5 ska då bli 1,8. Delar ju med 5 i båda led här. Så 1,8 centimeter får jag det till sträckan BD och det var det vi skulle lösa. All right. Nu kommer lite värre uppgift, lite tyngre. Vi ska visa att den här sträckan C, och det här, jag kan säga att det här är en väldigt, väldigt, väldigt klassisk figur. Och den är bra att inse och också plugga in, men också veta varför alla de här trianglarna, ni kan se den här figuren, det finns tre stycken, en stor, en vänster och en höger. Och alla de är likformiga. Och med hjälp av likformighet så kommer jag att visa att det här sambandet gäller då. Men vi måste börja med att inse att den är likformig. Jag döper exempelvis, ska vi se, så att jag gör likadant som jag har gjort i mina lösningar. Jag döper den till enplutt, den vinkeln där. Okej, och så tittar jag på den här triangeln nu då. Ni ser vad jag markerar med muspekaren. Då måste jag döpa den här, oj, då måste jag döpa den här vinkeln till någonting. Då döper jag den till tvåplutt. Och den tredje vinkeln är rät. Och kom ihåg nu, om två vinklar är gemensamma i två stycken trianglar så kommer den tredje också vara gemensam eftersom vinkelsumman ska bli 180. Så titta nu, nu tittar jag på den stora triangeln istället. Den stora triangeln har också rät vinkel här uppe och den har enplusvinkeln här till vänster. Men då måste ju den sista vinkeln vara tvåplutt eller tvåstreck eftersom att vi har redan en triangel här inuti. Och vi har sagt att om en vinkel är enplutt och en vinkel är rät så måste den sista vinkeln vara tvåplutt. Och i den stora triangeln så har vi en som är rät och vi har en som är enplutt, då måste den sista vara tvåplutt. Sen gör vi exakt likadant i den här högra lilla triangeln. Där har vi rät vinkel och där har vi tvåplutt. Jaha, men då måste det också vara identiskt med de andra trianglarna, att den sista kan inte variera. Då måste den lilla rackaren där vara enplutt. Så. Nu då så kommer jag utföra likformighetsberäkningar med den stora och då när ni har en massa figurer ritade i varandra och sådär så är mitt tips att lyfta ur dem. Så här har vi den stora, jag kan skriva stora, stora. Så och där har vi tvåplutt och sen så kommer jag utnyttja då, och det får ni kanske pröva er fram, men nu vet jag hur man ska lösa den här, så jag kommer utnyttja den högra triangeln och gör likformighetsberäkningar, ställa upp likformighetssamband med den stora då. Så detta är den högra. Där har vi 90 och där nere har vi 2 plutt. Jag ska visa varför det är viktigt med de här. Här nere har vi C. Så. Och sen har vi B där på den stora och A där. Det är det vi känner till. Vi har ett litet problem här nu. Och problemet är att vi känner till för få sidor i den här högra triangeln. Men grejen är att vi har en rätvinklig triangel här. Så vi kan
räkna ut, vad döper jag den till? Vi har döpt den till x. Vi kan räkna ut vad den här x-sidan motsvarar a och b genom att ställa upp Pythagoras sats. Kom ihåg att den här sidan, den högra sidan på den stora triangeln, är samma som den högra sidan här. Så jag skriver bara Pythagoras ger, och då har vi katet i kvadrat plus katet i kvadrat här, är lika med hypotenusan i kvadrat, och min x-kvadrat blir då b-kvadrat minus a-kvadrat, och sen tar jag roten i båda led så vi får då x-kvadrat i b-kvadrat minus a-kvadrat. All right, så den högra sidan är alltså roten ur b-kvadrat minus a-kvadrat, och det är exakt sidan som är här ju, så det är roten ur b-kvadrat minus a-kvadrat. Nu då så vill jag ju få med, för att vi vill ju ha ett samband mellan a, b och c. Och nu har vi ju bara en massa sidlängder uttryckt i just a, b och c. Så nu kan vi väl köra likformighet. Och om vi börjar med sidan c, är den lilla. Vilken sida motsvarar det den stora? Och nu behöver ni inte vända och vrida. Det här är ett jättebra tips, att lyssna noga nu. Ni behöver inte vrida och vända på de här trianglarna i huvudet. För att ni bara tittar, om ni undrar vilken sida motsvarar det den stora. För man måste ju dela motsvarande sidor med varandra. Jo, titta på vinklarna. C ligger ju mellan rät och tvåplutt. Då går ni bara upp till den stora triangeln och tittar. Vilken sida ligger mellan rät och tvåplutt? Ja, det är ju den här. Roten är b-kvadrat minus a-kvadrat. Så ni behöver inte vrida och vända och fundera på vilka sidor hör ihop med varandra. Utan ni tittar bara på mellan vilka vinklar ligger de här sidorna. Så då har vi roten ur b-kvadrat minus a-kvadrat. Och får vi ställa upp ett nytt samband. Den enda sidan jag har nu här är den lilla. För vi började med den lilla vänsterledet och får börja med den lilla högerledet. Och den enda andra sidan jag känner till där, det är ju den högra. Så roten ur b-kvadrat minus a-kvadrat är den högra i den lilla. Vilken motsvarar det den stora? Titta bara vilka vinklar den ligger mellan. Den ligger mellan en plutt och två plutt. Och vad har vi en plutt och två plutt i den stora? Jo, det är här, så det måste motsvara sidan B. Så nu multiplicerar jag båda led med det här roten ur A kvadrat plus B kvadrat. Lite trångt där. Och gör jag det så får vi ju då roten ur b kvadrat minus a kvadrat gånger roten ur b kvadrat minus a kvadrat igen, vilket är samma sak som att gånga dem med varandra, och det är samma sak som att ta upp här med 2, så där kommer ju roten ur, förlåt jag glömde mitt b här, där kommer roten ur och upphöjt med 2 tar ut varandra, så att det slutar med att vi har b kvadrat minus a kvadrat genom b, och det var ju det vi skulle visa. Vilket skulle visas. All right. Så det var den. Jag tror bara vi har en kvar här nu. Och det är den jävligaste till sist. Som sig börs. Triangel ABC. I triangel ABC, ni ser jag ritat ut den här. Är DE och FG parallelltransversaler. Så de är parallella med AB då. Den översta lilla triangeln CDE. Den har ni längst upp här. Topptriangeln. Har samma area som de här områdena då, DEFG och FGAB, det vill säga den här ytan, jag kommer sudda det här nu, men den ytan är lika stor som den ytan, som i sin tur är lika stor som den ytan. Så alla de här tre areorna är lika stora, glöm inte det. Det är nyckeln till att lösa den här uppgiften. Okej. Vi har ju inga sidor överhuvudtaget, och vi ska visa att FA genom CD, och det är ju lite konstiga längder här. Vi ska visa att det är roten ur 3 minus roten ur 2. Så FA, det är en liten snutt här nere, medan CD är en hel sida på topptriangeln. Så att, den här är ju klurig. Men någon sak borde ju egentligen vara kanske givet. Nej, det finns inget som är givet i sina svåra uppgifter. Men eftersom vi bara känner till saker om arean här, så kanske vi ska dra slutsats om längder. Men vi vet att areaförhållandet är lika med längdförhållandet i kvadrat. Så jag kommer utnyttja det nu, så ni får se hur jag utnyttjar det. Och dessutom FA, den lilla snutten där, kan vi få fram genom FA-sträckan. Jag ska bara ta fram mina papper här. FA-sträckan är ju faktiskt AC-sträckan minus, det vill säga hela den här längden minus FC.
Så det kanske jag kommer behöva då, att det är det sättet jag kommer räkna ut f av på. Vi får se. Eller jag vet ju att det kommer vara det. Men jag kommer ställa upp här nu aria förhållande, eller jag kommer ställa upp följande. Att aria förhållandet är lika med längdförhållandet i kvadrat. Okej. Bra. Så. Vad ska vi börja med? Jag måste tjuvtitta vilken av dem jag har börjat med. C, D och C, F. C, D och C. Så titta nu här på följande trianglar. C, D, E, den lilla topptriangeln. Och sen har vi C, F, G, den lite större triangeln då som går hela vägen ner hit. Då vet vi ju att den lite större triangeln här som går ner till F och G då, den måste ju ha dubbelt så stor area som triangeln C, D, E. Eftersom att den här arean och den här arean är lika stora så skulle det här vara en areaenhet och den areaenhet. Så har topptriangeln en areaenhet och den stora triangeln har två. Och då blir areaförhållandet när vi delar dem med varandra 2 genom 1 om vi börjar med den stora. Vilket innebär då att areaförhållandet blir 2. Så talet 2 måste vara lika med den stora, vi tar längdförhållandet här nu, titta nu längdförhållandet. Och längdförhållandet inom den stora, så det är CF, eller FC har vi döpt den till. FC är ju längden här på den vänstra, eller på den vänstra sidan i den stora triangeln, genom den vänstra sidan på den lilla CD. Då har vi ett längdförhållande, men kvadrerar vi det får vi areaförhållandet och det areaförhållandet vi faktiskt känner till någonting om. Och tar vi roten ur båda led här nu då så får vi roten ur 2 är lika med FC genom CD. Och sen så kommer jag lösa ut FC. För ni ser här uppe att jag vill ha FC. Jag vill uttrycka FC någonting. Så att jag bara vänder lite på det här. Så FC är lika med då roten ur 2 gånger CD helt enkelt. Eftersom man gångar CD i båda leden här så får vi ut FC självt. Nu är jag exakt likadant. Men jag tar den lilla triangeln igen och den stora triangeln. Och den lilla topptriangeln, om den har areaenhet 1 och sen så vet vi att det här området har areaenhet 1 och det här området har areaenhet 1. Så kommer den största triangeln här ha area 3 och topptriangeln 1 och areaförhållandet om man tar den stora och den lilla blir ju 3. Så areaförhållandet är lika med längdförhållandet i kvadrat. Och i det här fallet så tar vi då, delar den stora triangeln med den lilla. Så då vet vi att vi får en 3 gånger så stor area. Så vi vet areaförhållandet. Längdförhållandet, då får vi dela sidorna med varandra. Så då har vi AC, det är den stora, genom den lilla som är CD. Och det här är ett längdförhållande. Vi måste kvadrera det för att få areaförhållandet. Areaförhållandet känner vi till. Ta roten ur båda led. Ni ser, nu får vi de här roten ur 3 och roten ur 2 så man kan ana att man är på rätt väg. Så AC genom CD. Och sen så löser vi ut AC här. För vi har AC här uppe, jag vill gärna uttrycka det någonting. Så det blir roten ur 3 CD. Okej, summa summarum nu då. Nu ställer vi upp det här som vi vill räkna ut. Om ni tittar här uppe, FA genom CD. Och då blir FA genom CD. FA är samma sak som AC minus FC. Och vi har de här nu. AC och FC har vi här. Så AC. Titta på detta här nu. Utnyttja det här. Och ni ser ni att vi har FC och AC här. Så AC är roten ur 3 CD. Roten ur 3 gånger CD. Minus FC som är roten ur 2 gånger CD. Och det här ska vi då dela med CD här nere. Och så förhoppningsvis får vi då att detta är motsvarande roten ur 3 minus roten ur 2. Men det är det, för titta här. Vi kan ju ta och dela de här två termerna med CD. Eftersom det är den nämnaren vi har. Och så kan vi stryka. Vi hade ju kunnat faktorisera ut CD och bryta ut om man vill göra det lite snyggare. Men det här visar sig bli då bara roten ur 3 minus roten ur 2. Vilket skulle visas snyggt. Tuff uppgift, men lite småtrevlig ändå tycker jag. Hörni, det var problemlösning del 3 i geometri i matematik 2. Jag hoppas ni uppskattade
Och det kommer faktiskt komma ännu mer problemlösningsuppgifter vad det gäller geometri som ni bör fokusera på. Fått lite signaler om att geometridelen i matte 2 på nationella kanske ska man kanske ska ta den lite mer på allvar. Så ja. Ha det bra. Ses i en annan video. Over and out. Hej då.